Hej, Katarina heter jag och jag jobbar på SLU-biblioteket. Kanske har du precis börjat en ny kurs och undrar om böckerna på litteraturlistan finns på biblioteket. Jag ska kort visa hur du kan kolla upp det i SLU-bibliotekets söktjänst Primo. Du kan söka direkt här i sökrutan på bibliotekets webbplats. Och jag vill veta om biblioteket har uppsatshandboken av Siv Strömqvist. Så jag kan söka på titel eller författare eller både och. Men jag söker på uppsatshandboken här. Och här kan vi se att det finns flera versioner av boken. Det betyder att vi har olika upplagor av den. Så jag klickar på titeln för att få mer information. Och jag är intresserad av upplagan från 2010, så jag klickar på boken för att få mer information om för att se var den finns och om den är tillgänglig. Just den här upplagan finns vid SLU-biblioteket i Uppsala och vi kan se att den står i kursboksamlingen. Och tre av böckerna här ser ut att finnas på plats på hyllan och en är utlånad. Om du loggar in här så kan du också se exakt vilken lånetid det är på de olika exemplaren. Befinner du dig i Uppsala så kan du gå till hyllan och hämta boken själv och låna den. Är du student på något annat SLU-campus så kan du beställa boken så får du den skickad till just ditt campus. Och är du distansstudent så kan du få boken hemskickad. Beställa en bok så kan du såklart också göra om boken du är ute efter är utlånad. Då kan du ställa dig i kö på den och få den då sen när det är din tur. För att beställa en bok så behöver du logga in i Primo. Det gör du också här uppe. Och då använder du ditt SLU-login, alltså samma som du har för mail och studentwebb. Och du får ett mail när boken är anlänt och då är du välkommen att hämta den från väntehyllan i biblioteket och låna den själv i automaten. Har du frågor om det här eller något annat är du varmt välkommen att kontakta oss på biblioteket.